Velkommen til Ingemars foredrag om bøndens magiske kraft. Jeg vil bare lige sige kort for de nye, der er her, at næste år holder vi det her på sommerhuset, holder vi næste år den 1. i 7. til den 7. i 7. juni. 1. i 7. til 7. i 7. juni. Og det starter altså, det første det er en søndag til en lørdag. Men I skal bare huske den 1. til den 7. i 7. Og vi vil gerne tilmelde jer så hurtigt som muligt. Det er let og hurtigt. Og alt kører på gaveprincippet med os også. Skal vi give Ingemar en hånd? Jag vill inte med av en PowerPoint för på detta föredrag, men bortsett från titeln här så är alla texter på svensk. Men det vill inte bli något problem för jag prövar och gengiver. Jag prövar och säga allt på dansk och så kan jag förstå det hela. Når man skal tale om bønnen i det tredje testamentet, så kan man også studere gudsbegrebet for bønnen. Det er jo en bønn som rykter sig til guddommen. Og Gud i det tredje testamentet er jo ikke en mand som sitter i skyene. I det hele taget er det ikke noen person i almindelig forstand. Det er, altså, det betyder ikke, at godforholdet ikke er personligt, men goddommen omfatter jo det hele. Det hele det totale verdensalt. Så der findes jo... Kan du stå lidt med det over i mine bagten? Kan du stå lidt over? Ja. Hvad kan man sige? Ja. Hele verdensaltet er levende. Og det er goddommens, det materielle verdensaltet er goddommens organisme. Så allt är levande, allt är livsuttryck. Så det är ett helt annat gudsbegrepp än det som vi är vant till. God kan inte vara en individ med karaktärsegenskaper, för God har alla egenskaper som existerar på en gång. Och det hänger också samman med hur man upplever livet. Och det är ju den... Det att godomen är ju inte alene. Det finns ju alla goda sönerna. De goda sönerna, det är ju de levande väsendena. Nu har Martinus bort goda sönerna, men självfølgelig har det inte någon med kun att göra. För att förstå livets upplevelse så må man förstå den analysen med goddomen och goda sönerna, eller verkligen goda bönerna kan man också säga. Martinus valgte ju ett språkbok som var mer aktuellt på den tiden. Så han var ju till dels ett barn av sin tid, självklart. På den måten han uttryckte sig. Men vi kommer till det senare här. Och att livets upplevelse, där finns två måder att korrespondera med goddomen. Det finns i den fysiska världen, där vi är inkarnerade, så kan vi ju kommunicera direkt med hinanden. I bästa fall med människor emellan. Men bönen kan man också rätta till den andliga världen. Så bönen kan uppfattas på det andliga planet. Så det är två former för korrespondens. Och bönens kosmiska funktion är ju mycket viktig. Vi kommer också in på det. Det är ju det man tror ju. Alltså man beror titt bönen som någon form för, ifölje julenisseprincipet kan man säga. Det vill säga att man önskar sig en massa ting. Liksom man önskar en massa ting från julenissen. Men bönen har ju en helt annan kosmisk funktion. Nämligen en högintellektuell kommunikation. Som en gång blivit så levande.
Så den blev mer levande och mer realistisk än den som vi har med i landet. Ja, så har vi den här lite svär symbolen. Men det är ju den som man mokerar lite på och studerar för att förstå gudsbegreppet och förstå vad den livets upplevelse finns där. Och så har vi först X1. Det är alltså jaget. Det här jaget är världensaltets jag. Det finns överallt på en gång. Och det är ju inte så lätt att förstå egentligen. Men det finns inte något orden för detta jaget. Det omfattar hela det ganska världensaltet. Och det är inte något världensalt som... Det finns inte fler världensalt. Världensalt är per definition täcker det hela. Eller så är det inte något världensalt. Så man tänker någon gång om flera universum och så vidare, men så är det inte universum. Universum är ju det hela. Så detta jag, det finns bredvid det hela. Och jag tänker, när jag var barn så spurte jag min mor om hon är inte alls inne i det här, var inte inne i det här intellektuella analysen i det hela taget. Hon hade lite tro, men hon var inte religiös i den förstand. Men så spurte jag henne, var henne finns god? Ja, god finns överallt. Och det var ju egentligen en man i kinesiskt svar. Alltså så ska man tänka sig att det är ingen någon ställe och god inte finns. Och Guds jag täcker det hela. Men så är det det märkliga vid det, att det är det samma jag som är vårt jag. För det jaget är odeligt, alltså det kan inte delas. Och det är oändligt och det är evigt. För det är höjt, hävet över all skrävelse och all upplevelse. Det är hävet över för tid och rum. Så man kan inte se något som helst om det jaget, för det innehåller allt vad det existerar. Så att I har lige precis detsamma jag som mitt jag. Det är inte någon avskillelse. Ja, men hvordan kan det så vara att vi får skälliga individer? Ja, det hänger inte på jaget. Någon gång så tror man att jaget, det är personligheten. Alltså det är det som är individuellt. Men det är inte det djupaste jaget. Det djupaste jaget är det som vi följer som en mittpunkt i oss. Men det jaget finns med det hela. Och man kan gott se att vi har hela världensalltet innen i oss. Det är hela världensalltet som upplever livet i oss. Och det är hela världensalltet som skriver för oss. Så att den är mittpunkt, den är fälles. Men det som gör att individerna uppstår, det är alltså, man tänker sig nog att detta är som en lampeskiv som man lägger ovanpå det vida lys här. Så får man ju det vida lyset att lysa genom alla de forskjelliga hullen här. Och det lyser också i mitten här. Så det här vida lyset som kommer här, det är godomens jag. Och det vida lyset genom alla de enkelte levande väsenen är också godomens jag. Men så ser det ut till att jaget blir spaltet i ett oändligt antal levande individer. Nu är det vanskligt med språket, för om man säger oändligt antal, det är alltså ologiskt. Ett antal kan inte vara oändligt. Men hvordan ska man uttrycka det? Det finns inte några gränser för hur många levande väsen existerar. Så detta är ett trick, en illusion, som gör att vi upplever oss som spalter, som individer. Och att vi också kan uppleva en individuell utveckling, alltså att vi gör erfaringar och vi bygger hela tiden vidare på de erfaringar. Och så har vi individuella erfaringar från tiden och kan skriva och uppleva
så blir det en adskillelse. Vi blir spaltade som individer. Men i verkligheten är vi inte spaltade. Vi är ett kull och blod allsammans. Men jaget kan ju inte uppleva något som helst om det inte blir spaltet i kontrast i individen. Så det är förutsättningen för att man ska kunna uppleva livet så. Så jaget har inbyggt i sig en ämne till att uppleva och skriva livet. Tack vare denna spaltningsfunktion. Och som ett resultat av denna spaltning så uppstår alla kontraster och alla tillvärdelsesplanerna som är uttryckt med de forskjelliga farver här. Så vi har den planteriet och det dyreriet, det riktiga människeriet och det åndliga tillvärdelsesplanet. Jag kan inte gå in mer i detaljer på symbolen, men det är alltså på den måden som man kan tegna hela världens allt är symboliskt. Så alla de här skriver, om man lägger dem ovanpå innan, då ser man att godomens jag lyser här i mitten som en stjärna. Och så ser vi de enkelte levande individer som genomgår spiralkretslövet och kulminerar i mörker och kulminerar i lys växelvis. Och ett värt spiralkretslöp sträcker sig alltså över miljontals av år. Och så är det en massa inkarnationer som vi upplever på väg att få kosmisk bevis. Om man då kikar på denna symbolen, den visar jag kom för det första så är det forskjelliga individer och de har forskjelliga sansebegrevelser. De individer som befinner sig här i planteriet har inte den samma sansning som de som befinner sig i dyreriet. De har en större sansning och i det riktiga människeriet har vi en större sansning. Och i vissa kultur och den gudomliga världen, där har vi maximal sansning av världens alltid. Men vad är det som vi sanser? Jo, det är ju omgivelserna, det är ju godomen som visar sig. Och det är godomens jag, och det är godomens skäbeämne och upplevelseämne, som i verkligheten är alla individers skäbeämne och upplevelseämne sammantaget. Så godomens skapande och upplevelseämne är den totala summan av alla enkelte individers skapande och upplevelseämne. Men i verkligheten så är det här levande väsen det befinner sig inne i godomen. Det finns inget annat. Det finns ju ingen odom för godomen. Godomen täcker det hela. Så det är ju kun en måde att tegna det på. På den måten så är vi knyttade till hinanden i hela, till en organisk enhet. Och kosmiskt sett finns alltså kort ett levande väsen, godomen. Men för att uppleva livet må vi uppleva som att alltså enkelte individer. Och denna upplevelse ska förnyas med jämna mellanrum. Och det gör den i den fysiska världen. Det är därför som vi utvecklas i den fysiska världen. För att få nyet livsupplevelses ännu. Att uppleva sig som individer. Och i kraft av denna upplevelses ännu så upplever alla levande väsen den illusion att det finns två levande väsen. Man finner själv och sedan finns den upplevde omgivelserna, alltså vi ser i godomen. Så ett värt levande väsen kan säga, jag kan säga, vi kan säga att det finns kun mig själv och godomen. Så oavsett vem vi möter, oavsett vad vi upplever, om det är dyr, människor, om det är naturen, om det är makrokosmos, om det är mikrokosmos, om det är åndliga väsen eller fysiska väsen, så är det i verkligheten godomen alltsammans som har
spiller forskjellige roller i det evige livets teaterspill, kan man si. Så går det om man har alle masker som finnes i hele tilværelsen. Så vi tenker, ja, nå møter jeg, nå snakker jeg med den som heter, har det navnet og det navnet og så videre. Men i virkeligheten så er det i godommen alt sammen. Så vi har en dobbelt identitet. Vi er oss selv som individer, men vi er også en representasjon av godommen. Så godommen viser seg gjennom alle. Men det er altså nødvendig for livsopplevelsen at man opplever seg selv. Man kan si jeg og du. Det er alle de andre. Alle de andre levende vesen. Og Gud kan altså kommunikere med alle levende vesen. Gud taler til en flue gjennom en annen flue, til en hund med hjelp av en annen hund, til en forbryder via en annen forbryder, til et helgen via et annet helgen og så videre. Så Gud, om man har hele tiden alle nødvendige roller, kan spille alle roller for å kommunikere med hvert eneste enkelt levende vesen. Gud taler også til oss gjennom naturen og gjennom våre mikrovesen. Om vi syr, så taler mikrovesenene til oss at det er noe som er galt. Vi har det ikke godt, og så føler vi oss syr. Vi selv taler til naturen og våre mikrovesen gjennom vår måte å leve. Og så er spørsmålet om vi er forsyn for vår organisme. For organismen er i virkeligheten et levende univers. Så det har altså en stor betydning både om man lever. Om man lever osunt, så er det et sabotage i den miljøen der mikrovesenene lever. Så opplever de en omgivelse som ikke er behagelig. Men om vi lever sunt, så skaper vi harmoni i mikroverdenen. Om vi ler, for eksempel, så sender vi solskin ned i mikrovesen, i deres liv. Så det har stor betydning hvordan vi tenker og hvordan vi handler. Så hele omgivelsen er godommen som viser seg for oss, oavsett hvem vi møter. Og det er altså en helt ny måte å tenke på og oppleve. Altså selvfølgelig, så kjenner vi hverandre ved navn, og det er min bror, søster, farmor, familie og venner og arbeidskamrater og så videre. Men samtidig så er det godommen som viser seg for oss. Og all livsopplevelse, uansett hva vi opplever, så er det Guds tale til oss. Og det her jeg sier jo at man kan telle med Gud på det åndelige planet. Og det er altså at man teller med Gud i lønnkammeren. Det vil si at man, det er jo ikke meningen at man behøver ikke be kollektivt i stor flokk. Det er mye bedre at man konsentrerer seg, at man er selv og fokuserer og samtaler med godommen. Men hvordan skal man forestille seg godommen? Ja, man må jo rette sin bønn mot det okjente. Og da sier jo Martinus at hvis det var sånn at vi kunne oppleve de åndelige vesene lige så realistisk som vi opplever de fysiske vesene, så ville vi oppleve at det var et vrimmel av myriader av levende vesen også på det åndelige planet. Og hvordan skal vi så få fatt på godommen, ber vi det hele? Så derfor er det så heldig at vi opplever en avskillelse, en grense. Så den åndelige verden er for oss osynlig. Og derfor kan vi altså forestille oss godommen. Men hvis vi ville oppleve den åndelige verden på samme måte som den fysiske, så ville det være mye sværere å rette sin bevissthet mot godommen. Så man retter sin bønn altså til deg som er i himmelen.
Och att man föreställer sig god som en enhet istället för mangfoldighet. Människor, vi har ju haft ett behov för att föreställa sig god som en individ. Och man har alltså bett till Jesus Kristus, eller man har bett till Jungfru Maria. Och i andra kulturer så själv om Buddha inte var någon god, så ber man allihopa till. Så man har haft ett behov för att individualisera godomen. Men den högsta bönen, då föreställer man godomen som en enhet. Och så har jag några citater från Livets bok 4 här till att begynna med. 1005 och 4. Nu är det fritt. Alltså jag har förenklat texten. Och det må man ju inte göra hvis man trycker bok. Men det har jag gjort. Det har jag gjort för att det blir mycket komplicerat när man tar ett citat och rycker det och sin sammanhang. Så på denna måde så kan man liksom få fatt på innehållet på en enklare måde. Men jag har ju visat vilka vad det står henne, så vi kan kontrollera att det jag säger passar med Martinus originella text. Så Martinus skriver att livet är ett evigt pågående samtal mellan vart enaste levande väsen och godhet. Detta samtal uttrycker högintellektualitet och allkärlighet och är heligt. Genom att god genom sin fullkomna kommunikation förvandlar väsenets livsupplevelse kan väsenet uppnå kosmisk bevissthet och uppleva livets fullkomlighet. Om nu allt är fullkomligt och heligt, så betyder ju det att man kan inte undgå att påverkas av denna helighet. Det är liksom man kan inte ducka i vannet utan att man blir våt. Och man kan ju inte leva i ett världensalt som är uppbyggt på kärlighet utan att man själv förr eller senare blir en del av denna kärlighet. Alltså att man själv får denna kärlighet. Och det är ju det som är meningen. Här har vi en symbol som visar alltså att i den fysiska världen det är där som man får det kosmiska bevisstet förnyet. Det kallas av Martinus Guds sekundära bevissthet. Och när man har fått sin kosmiska bevissthet på nyhet och fått ett nytt kosmiskt bevissthet, så kan man alltså leva i det åndliga tillvärldsplanet. Intill dess att man har upplevt allt som går att uppleva. Man kommer till en gräns hvor man igen, alltså det kosmiska bevissthet blir så att säga slitt upp. För ett världs spiralkretslopp, där ska man få nya det kosmiska bevisstet och uppleva nya ting. Och få ett nytt kosmiskt bevisstet baserat på de erfaringar som är typiska för det spiralkretslopp. Så här ser vi plantorna och djuren. Men vi ser hela tiden att det finns åndliga väsen som är med och hjälper till i utvecklingen. Så vi är aldrig någonsin alene. Och jordklotet, där finns en försyn som övervårar jordkloden och det allt det som sker, alla begivenheter i världen. Och en gång så får vi själv kosmiskt bevissthet, så ingår vi i Guds primära bevissthet. Och så kan vi hjälpa andra levande väsen som befinner sig i den fysiska världen och får sin kosmiska bevissthet förnyad. Det är alltså det som är meningen. Och det är det som symboliseras i Bibeln med att man ska spisa av kunskapens träd. På gott och ont. Så att man får ögonen öppnade och kan uppleva allt det som god själv upplever. Ja, jag visar hela symbolen här. Den heter den eviga kosmiska organiska förbindelsen mellan god och god och sön. Men jag ska kunna visa denna delen av symbolen. Jag har tagit mig friheten och klipper den i stycken, så det är kun en tredjedel av symbolen.
Den orange färgen symboliserar levande väsen som befinner sig i den fysiska världen. Vi är meden. Och så har vi den andliga världen med det gode levande väsen här. Det är alltså icke i tält, det är levande väsen. Och i den andliga världen så finns det alltså en form för hierarki. Det finns de som har, är hemmahörda och har permanent kosmisk bevissthet. Och det finns andra levande väsen som är gäster, alltså mellan två fysiska liv för exempel. Mm. Men de kan gott hjälpa som skyddsånder och ha alltså möjlighet till en viss förbindelse med den fysiska världen. Normalt sett så kan vi kommunicera med en annan. Om jag behöver för exempel låna pengar så kan jag spöra något, någon medmänniska. Kan du låna mig 50 kronor eller sådär? Och i bästa tillfälle så kan jag det. Men det kan ju också vara att, nej det jag kan inte låna, nej det är inte möjligt till det. Men det är också en hänvändelse till godomen på det fysiska planet. Det är också en form för bön kan man säga, men den är ju mer materiell. Men det finns andra situationer där man inte kan få hjälp. Själv bor jag tätt på ett naturområde som är mycket, mycket smukt. Men det är också krävande att vandra där i naturområdet. Och man träffar inte rätt många människor. Och det kan gott ske att man faller och man kan bräcka benen om man inte är försiktig. Det har inte hänt heldigvis. Det är riskigt. Men visst det skulle ske och så kan man ha mobiltelefon med sig, men det är måske inte täckning för det är ju klippor och skor och det hela så. Ja, alltså det här är kun ett exempel, jag har aldrig någonsin varit med om det. Men så kommer det, så är det en annan människa som går på en annan sti i skogen där och tänker att jag ska pröva en annan väg i det. Alltså jag fick en impuls, jag ska gå en annan väg. Och så kommer, så träffar denna människa, detta människa på mig som är i behov av hjälp. Och för jag har bett till godomen. Och så har jag sänt en impuls, det är en andlig väsen som sänder en impuls till det andra människan. Det som får en impuls att jag ska gå en annan väg för omväxlings skull. Och så ser man, ja det var heldigt att du kom här. Och för det, jag plejer heller inte att gå den vägen, ser den andra personen. Så. Men jag fick en impuls och så får jag hjälp. Alltså det är ett exempel, det är ju inte alltid man får hjälp på den målen. Men det är alltså möjligt att det går via den andliga världen. Det finns ju många, många andra situationer. Man kan också var inspirerad från den andliga planen och där finns ju stora vetenskapsmän och genier inom för konst och så vidare som är inspirerade av energier från den andliga världen för där finns ju den allra högsta konst och vetenskap. Här finns också ett exempel på mediumism som Martinus icke anbefaller men det är alltså möjligt att via ett medium komma i kontakt med avdöda personer men det är inte något som man anbefaller. Alltså, för det kan ske olämpa. Men det vill jag inte gå in på här. Men här har vi ett kosmiskt bevis väsen på det fysiska planet som har kontakt med alla nivåer på det andliga planet. Så där har man direkt kontakt med godomen. Så den fysiska kommunikationen med godomen det är det primära godsförhållet. Alltså det nyttar inte någon formål att man ber till god om man kan få hjälp eller om man kan kommunicera med ett medväsen på det fysiska planet. Det gör man först och främst. Men där vi inte kan få någon förståelse eller hjälp på det fysiska planet så har man möjlighet för att vända sig till godomen telepatisk. Och det är alltså en intim förbindelse till godomen som man kan upparbeta.
Alle normale bønner blir hørt på det åndelige plan, men de blir ikke alltid oppfylt på den måten som vi selv ønsker. Altså, Gud har jo alle de lytteorganer, det er alle de åndelige vesen som lytter til våre bønner, og som besvarer våre bønner på sin måte. Men liksom de lille barn, vi er jo babys på en måte i utviklingen. Og om man har et lille barn, så kan det godt være at det lille barnet hellere vil spise is enn aftonsmed. Og så de fornuftige foreldre sier at du må vente fordi vi skal spise riktig mer. Og så kan det godt være at det lille barn blir skuffet. Og det er jo på samme måte det at vi har jo ikke overblikk over det som er det beste for oss. Vi kjenner ikke det som vi behøver utvikles. Vi skal jo oppleve vanskeligheter og lidelse for at vi skal utvikles. Men vi kan også oppleve behag og oppfyllelse av de ønsker som vi har. Alle normale ønsker blir jo før eller senere oppfylt, men vi har selv skapt hindringer. Så det er derfor det ikke alltid blir oppfylt på den måten som vi ønsker. Bønnen er ikke noen som mennesker har funnet på. Det er altså en organisk innebygget funksjon. Og når man kommer i en svær situasjon, så ber selv den verste materialist-ateist til godommen. Det gjør man automatisk, for det finnes innebygd. Og det er en hvit magi. Og Gud finnes jo overalt, som sagt, og hører alle slags bønner. Och besvara det. Med bönen kan vi få kraft. Det överförs kraft från starkare väsen på en åldrig plats. Det är svagare väsen. Och detta kan skapa alltså en trygghet och en inre frid. Men så är det där att varför ska vi be i det hela taget? Ja, det är för det att vi ska få hjälp att utveckla det kosmiska bevisstyrket. Så att man utvecklar ett personligt, intimt gudsförhåll, det innebär den hårdaste vägen till kosmisk bevis. Varför? Jo, för det att man blir uppmärksam på det samtale som är livets upplevelse. Om man inte har det gudsförhållet så tänker man att ja, så skedde det eller skedde det och det var tillfälligheter allsammans. Alltså livet är som ett lotteri. Men om man har ett godsförhållande så vet man att det är god som täler till oss hela tiden. Men det hjälper ju inte att god täler till oss om vi är bevisst om att det är täler. Så vi ska ju bli bevisst om vad godomen säger och också lära oss att förstå det språk som godomen benytter. Så att vi själv kan svara och benytta det språk som vi kan hänvända oss till god. Så att det blir en kommunikation. Liksom det lilla barn, alltså Ett nyfött barn kan ju inte tala till föräldrarna, men föräldrarna talar till barnen. Och så efterhand så lär barnet språket och känner. På samma måte så är livets upplevelse i den fysiska världen en språkundervisning, kan man säga. Så vi ska bli uppmärksamma på det här. Och det här står i Livets bok 6, 2002. Hela det synliga världshaltet är som en enaste stor livets bok. Det osynliga innehållet avslöjar vägen, sanningen och livet. Den materiella världen är som en text med ett osynligt innehåll. Det är hänsikter, planer, vilje etc. Den materiella världen är som papper och trycksvärte. Men når vi ikke har kosmisk bevissthet, er vi kosmisk analfabeter, for vi kan ikke lese i livet. Og det står i 2004. Vår fysiske tilværelse er en vandring i bokstäver og tekster som uttrykker en veldig godomlig tale. En hänvändelse från en evig godom till en evig godasön. Det enaste nödvändiga för oss är att det enaste förnödna
är att lära läsa livets text och tyda livets direkta tal och lära känna godomen och dennes tanke som är all kärlighet. För att förstå ett annat levande väsen må man förstå språket. För att förstå godomens tanke må man också förstå godomens språk. Fientske är livets största missförståelse. Så vi lever i permanent missförståelse av livet och godomen. För allt det vi gör, all antipati, det är antipati mot godomen. Och allt det vi gör, det är alltså mot godomen. Så om vi hämnar oss, så hämnar vi oss till godomen. Det är ju vi själv som skräver vår skräpning hela tiden. Vi möter kun det som vi har skapat sig. Så tillgivelsen av det som man upplever som fiende och motstånder och en obetingad kärlek är den enaste logiska måden att förhålla sig till sina omgivelser. Allereden i Livets bok 1, stycke 19, skriver Martinus att när man förlär sin näste befriar man sig från det sandsäcken som håller en bonden till lävare och mindre utvecklade tillvärldsformer. Man förs fram emot en lyser och lyckliga tillvärldsen. Varför ska vi bära på sandsäck? Varför ska vi bära på häl och hämndtanken? Ja, nu är det det här som jag säger att vi har julenisseprincipet i bönen. Men bönen har alltså en massa andra funktioner. Men det är klart att vi kan gott be om ting och vi kan gott be om att finna en vaj obehag, hvis vi är syre eller hvis vi är arbetslösa och vill finna ett jobb. Hvis vi kan ha något ställe att bo och så om man följer sig alene och gärna vill ha någon partner eller så vidare kan man också bli, alltså alldeles sådana ting. Men däremot är inte bönen till för att man ska be för att vinna högsta vinsten på lotterier. Att man ska bli miljardär eller att man ska bli president. Det är inte sådant det pågår. Men det som är vårt dagliga bröd kan vi gott be om. Och det är ju inte kun bröd som man spiser. Men det är allt det som man behöver för att leva normalt. Det kan man självklart be om. Men om vi kun ber god om ting, så är det liksom, om vi har en kommunikation och vänskap, vi ska utveckla en vänskap till godomen. Så tänk om man hela tiden kun ber om att få ting för den som man är vän med. Det är inte tal om annat än att kan du hjälpa mig med det, kan du låna mig pengar, kan du göra det. Det är inte någon särlig utvecklad vänskap. Och det är ju samma med godomen. Men man kan be om man får kraft till att tillgive sina fiender och att man kan bära till välsignelse på andra. Det är ju en majkärlig bön. Man kan be om att förstå och acceptera sin skrivning. Och att man kan ändra på det som är roligt. Och man kan pröva att ändra på det. Men om det inte går att ändra så är det något som man må lära och leva med. Man kan be om visdom och uppmärksamhet. Alltså att man blir uppmärksam på allt det som sker i det dagliga livet. Som i verkligheten är heligt och i godomens tal. Man kan be om att få kraft och inspiration och livsglädje. Och man glömmer och säger tack. Det är klart att man får en massa av godomen, men man vill gärna be om en massa ting. Men man glömmer och säger tack när man får det till. Så tacknämlighet är mycket viktigt i bönen. Ja, vi har ju det där med bön och meditation. Det finns ju olika former för meditation. Men den enaste formen för meditation som Martinus anbefaller, det är ju när man inställer sig på godomen. Alltså man kan gott säga att bönen är ju mitt tal till godomen. Med hjälp av språket. När jag formulerar mina tankar i ord så blir det mycket tydligt på vanlig plan. Meditationen kan man tänka sig att den i bästa tillfälle är att man lytter till. Alltså att man talar, att man lytter.
Men vi ska ju inte meditera för att uppnå några andliga ämnen eller något i den stil. Det kan vara mer farligt. Bönen ska utvecklas till att bli ett personligt intimt samtale. Och Martinus beskriver det alltså att vi en gång kommer att uppleva Gud och Melia så realistiskt och mer realistiskt än det medvetande som vi upplever i den fysiska världen. Så godomen blir alltså vår bästa vän. Den högsta formen för bön är ju den som Jesus uttryckte i Getsemane i häven. Ska inte min vilja, men din vilja. Det betyder att man inställer sig på Guds vilja i alla situationer. Vi må huska att den fysiska världen är som en livmoderstone och en inbjudelsepyramid till det riktiga livet med det kosmiska bevissthet. Vi är inte engang födda kosmiskt sett ännu. Vi befinner oss ständigt i livmodern. Det är först när vi har öppnat kosmiskt bevissthet som det verkliga livet begynner på allvar. Så blir ju livet också en nydelse. Men intill dess så är vi alltså inne i moderlivet. Så därför kallar ju Martinus också ingången till det kosmiska bevisstheten som den stora födseln. Det är ju som födsel in i en större värld där man upplever mycket mer än i den fysiska världen. Och livets struktur i kärlighet kan inte överdrivas i Martinus. Här är ett citat från den eviga världsbilden Tor, symbol 21, stycke 6. Genom bön kan man få en så lys syn på sin olyckliga situation att man tackar Gud själv för det. Bönens princip är en öppen dörr till godomen och till de högre värdena. Godomen lyttar till sin eviga sömn i nödens stund. Genom denna öppnade dörr tar han sin olyckliga sömn till sitt hjärta. Och det gäller ju här också att sömn betyder kon, barn eller det levande väsen. Och en annan av de högsta bönerna, det var ju den som Jesus Kristus uttalade på korset. Han säger, Fader, förlåt dem, ty de vide icke vad de gör. Och det är ju för det att han visste gott att ingen kan handla utifrån ett högre utvecklingsstadium än det som man har utvecklats till. Och det är ju därför man ska tillgive, för man kan inte förvänta att det andra levande väsen ska vara annorlunda än vad det är utvecklade till. Det är ju inte tillgivet, man tillgiver ju inte för det att man egentligen tänker att de borde ha handlat annorlunda. Det kan det ju inte. Alltså det är en intellektuell förståelse av båda de andra, deras karaktär och deras utvecklingsnivå. Och det är därför Martinus beskriver utvecklingen och de forskliga utvecklingsnivåer. Det är ju kun för att skapa tolerans. Det är ju inte för att stämpla människor. Och så är ju det att allt det som vi möter har sin upprinnelse i. Vi skriver själv vårt liv hela tiden. Så det jag tänker och gör i detta ögonblick är en investering för min framtida skrivning. Och allt det som jag upplever i detta ögonblick är ett resultat av allt som jag har skapat och gjort tidigare. Inget kan komma ordfall. Alla de människor som jag möter jag kun för de jag har skapat förutsättningarna för att möta de människor. Och det de gör till mig, det gör de därför att det är jag själv som har skapat betingelserna för det. Men det är klart att de får ju också sin karma om de gör något obehagligt och så vidare. Men jag möter inte de människor, visst det är inte mig själv som har skapat det. Så det betyder att om man ändrar inställning så kan det gott ske att man blir befriad från människor som är obehagliga. Om man har mer kärlig inställning. Så kommer det nya människor istället. Så vi kan innan i detta livet förändra vår livsupplevelse och det som vi upplever, det som sker.
Så man, det är ju inte det att vi kommer att läsa Martinus analyser och så sedan så kan man inte bo den till något som helst. Det kan vi alltså. Vi kan märka i livet att det sker något. Det är bättre, skriver Martinus i Livets bok Sy, 2409, att teoretisk tillgivelse är bättre än ingen tillgivelse. Men verklig tillgivelse innefattar förstånd och hjärta. Så man kan till att begynna med att pröva och tillgive teoretiskt. Och så kan man tänka att det kan inte vara annorledes. Ingen kan vara annorledes i ett givet ögonblick. Med hänsyn till den eviga fortiden och med hänsyn till vem man vill bli i framtiden. Så därför är allt och alla tillgivet på förhand. Men det betyder inte att man kan neutralisera karman och skrämning. Den kommer ju för det att vi ska växa och bli klokare. Ja, vi har ju också bönen Fader vår, som är en fullkommen bön som innehåller det mesta. Så man kan bero den, för den har ju vi fått som ett exempel av Jesus Kristus. Och man kan ha den som ett komplement och så tillföra sina egna tankar. Man behöver inte bero den, men det är ju en hjälp på det. Så vill man att man har bett om allt det mest nödvändiga. Vi har ju hört att man ska be i Jesu namn. Och så tror någon att ja, så om jag kom till för i Jesu Kristi namn så är jag säker på att ha uppfyllt det. Men det handlar ju om att man ber i den ånd som Jesus har uttryckt, allkärlighetens ånd. Det betyder inte att man behöver nämna Jesu namn i bönen. Och Jesus säger också att ingen kommer till Fadern orden genom mig. Det betyder att ingen kan utvecklas till det kosmiska bevisstet orden att man tillägnar sig den samma kärlighetsämne som jag har visat er. Det betyder inte att Jesus är någon mellanhand till gudomen. Vi ska kommunicera direkt med gudomen. Han säger också att jag är vägen, sanningen och livet. Han visade vägen, nämligen allkärligheten och tillgivelsens väg. Han fortalte om sannheten som Maja som det var modigt att fortälla på den tiden. Och han hänvisade till den helige ånd som ville fortälla resten. Och han visade vad det verkliga livet är. Alltså det är ju betingelsen för att vi ska födas till det kosmiska bevisstet. Och Martinus kosmiska analyser är ju Kristusmissionens fortsättelse. Det har han själv fortalt. Och det betyder ju att Jesus begynte att förklara sannheten på en begränsad mål. Men det måste alltså komma, det måste tillföras till kosmiska analyser för att vi ska få en helhetsbild. Och genom det tredje testamentet så frigörs Jesus livsgärning för religionens dogme. För första gången får vi avklarat vem Jesus var och vilken betydning det var. Det har inte något som helst att göra med att Jesus kan befria oss från våra synder och så vidare. För det första så finns det inga synder. Man handlar kun upp på det utvecklingstrin där man befinner sig. Och det är inte så att ett annat människa kan ta väck den handlemål som vi själv har manifesterat. Vi har själv ansvaret. Men däremot är ju Jesus den största modell som vi kan tänka oss. Och Martinus förklarar därför och försvarar Jesu livsgärning. Och jag vill betona det att Kristus är ständigt i centrum av det tredje testamentet. Ja, så har vi den symbolen som är det färdiga mänskliga i Guds bild efter hans lidelse. Där har ju Martinus tagit in en Kristusfigur. Det är ju Kristi genkomst på himmelens skyar som vi ser här. I symbolisk form. Och vi ser också att skyarna, de försvinner ju. Och lyset kommer in över jorden. Allt eftersom vi håller upp med att hämna oss och tillgiva.
Så vi ser den orange färgen blir efterhånden genom inkarnationerna gul, som visar att istället för att hämna sig så kommer allkärlighet. Vi ser också hjärtat här och så ser vi två händer som möts, att man tillger. Och det är lösningen på hela den mörka skämmesituation som vi upplever personligt och i världen i det. Så kommer lyset till. Tack.